känner fortfarande av den här äckliga nötan och all whisky jag drack. Men jag tänkte jag skulle använda det här med lagermasken. Så jag tar en kopia på det här lagret. Och så gör jag det här lagret svartvitt. Så jag går på color. Och väljer desaturate. Och så väljer jag luminosity. Och okej. Och så tänkte jag ta fram den här gröna färgen här på friskrynan. Så då går jag på den här background color. Eller background copy layer. Och så går jag på mask har vi lärt oss. Add layer mask. Och då kan vi låta white ha full opacity. Opacity. Och sen kan vi invertera masken, slippa göra det här steget när jag gör det manuellt då. Och då försvann ju allting här då, så då gjorde jag ju fel igen. Som jag alltid lyckas med. Så då får vi gå på colors och invert. Då får vi tillbaka det svartvita. Nu ska vi ta fram den färgade delen här. Så då ska vi måla med helt svart. Så jag blaffar på här med ganska så stor pensel. Det här är alldeles för stort. Sådär någonting i varje fall. Måla fram här. Och man kan ju vara himla noga då i skarvarna så man inte får några sådär auror och sådär liksom. Men här blir det ganska okej ändå. Vi behöver en klart mindre pensel. Övre delen. Ganska bra. Men nu vill jag ju måla dem med inverterad färg här så att jag kan ta bort de här regionerna som har blivit utanför. Så här får man ju liksom då finlira mer och mer. Men framförallt ta bort det blåa då. Eftersom det är det som är himlen. Jag ska zooma in lite. View. Zoom. 400%.
Damage.